Då kör vi. Jag tar och sätter på gemensamt bråksträck här. X gånger Y gånger X Y där. 6 gånger 3 6 gånger 3. Och här så har jag ju X gånger Y gånger X och då står det Y här. Är det är också gånger Y. Så jag har X gånger X. Det är detsamma som X kvadrat. Y gånger Y det är ju Y kvadrat delat med 6 gånger 3 som är 18. Så antingen skulle jag svara sådär eller så skulle jag kunna tänka mig att säga att jag har X Y upphöjt till 2. Jag har två stycken såna där. Så där skulle jag också kunna tänka mig att svara.